Ja och nej frågor. Han bor i Deje. Bor han i Deje? Assad åker till Deje. Åker Assad till Deje? Jafar har en bil. Har Jafar en bil? Josef tittar på TV. Tittar Josef på TV? Att be om hjälp. Om tid. Ursäkta. Hur mycket är klockan? Vad är klockan? Om väg. Ursäkta. Hur kör man till centrum? Ursäkta. Var ligger ICA? Om mat. En kopp kaffe och en ostfralla, tack. Kan du ge mig saltet? I affären. Kan jag få ett paket Alvedon, tack? Jag skulle vilja ha 1 kilo köttfärs. Ursäkta, var har ni mjöl? Ursäkta, är glassen slut? I sjukvården. Nej. Kan jag få en tid nästa vecka? Jag vill beställa en tid nästa vecka. Har ni en tid nästa vecka? Jag kan inte komma imorgon. Kan jag få en ny tid?